2, 3. Just det. Det är miles per hour, ja. Äntligen är den här C30 reggad och besiktad för att få köras i Sverige. Ja, precis. Och det är ju inte vilken C30 som helst, utan det är en utav 250 som har gjorts i det här Polestar-utförandet. Men jag tycker att vi drar på en tur direkt. Ja, nu kör vi! Ja, nu sitter vi här, C30. Ja. Hur kommer det sig att du skaffade en sån då? Ja, men det var ju efter nivå på träffen i Nederländerna 2022. Ja. Volvo-träffen. Ja, och där såg ni väl att det var en massa C30s. C30-intresset är väl mycket större där än vad det är i till exempel Sverige. Och så att... Ja, herregud. Det var så otroligt många C30. Jag har aldrig sett så många. Nej. Och då kände vi att ska vi nå den marknaden så då måste vi börja utöka sortimentet. Ja. Och det är därför vi har skaffat den här. Ja. Men som sagt, det är ju inte vilken C30 som helst, utan den här har vi hittat hos en entusiast i Michigan, USA. Vi hittade den till salu där, och det är ju en utav 250 stycken tillverkade i det här Polestar-utförandet då. Ja, precis. Och det är det man kan se här då på klistermärket. Exakt. Att vi gör 153, va? Ja, 153 av 250, och de är ju sådär numrerade allihopa med det här lilla plakatet. Precis. Vad är det som gör att den här just har ett nummer på sig? Jo, men det är att de tillverkade ju de här då och tog fram den här specen för just de här bilarna. Och det är dels också den här Rebel blå, alltså färgen, kulören på bilen är också, alla 250 bilar är i den här kulören då. Ja, som ju var ny då för just 2013 när de kom. Men så om man ser att det är en ljusblå C30 eller den här färgen, då vet man att det är en av de här 250. Ja, om den inte är omlackad då. Ja, okej. Men det är ju väldigt få i Sverige utav den här, i och med att de enbart sålde de här 250 till USA. Ja. Så de går bara i USA-marknaden, och det är därför vi behövde importera den då. Så att det är ju, jag tror att det är den enda bilen vi har gjort så med, faktiskt importerat också själv då. Vi fick hjälp av Staffan Bäck Import, som har hjälpt oss att importera bilen då. Hämta den i hamnen och allting sånt där. Och då startade den inte när vi var hämtade den i hamnen. Så det är ju, vart man lite rädd att man har blivit blåst. Det är något fel. Men det visar sig att det är en råtta som har ätit i kablaget på bilen. Ja, okej. Så att han fick ju börja med att laga den då när den hade kommit. Och sen har han fixat med allting och regga in den och besikta den och allting. Så att vi hämtade upp den nere i Stockholm då. Ja, okej. Så den var färdigreggad och klar när den kom till oss? Ja, precis. Och ja, men som du säger, planen är att vi ska ha den här i våran utställning, och att vi ska utveckla delar på den. Testa delar. Ja, och då kan jag avslöja lite att vi har redan skannat lite på den här bilen. Så att det är grejer på väg. Vad är det för någonting ni har skannat då? Nej, det återstår att se. Ja, men som sagt, det är en utav 250 tillverkade. Vi har nummer 153. Som det står då på, i och med att de är numrerad. Motormässigt så är det en vanlig T5 som då har optimerats med Polestar-optimering. Så att den får cirka 23 hästar till med den då. Och den har ju ändå lite bättre bottenvrid. Det ska vara på totalt 250 hästar nu då med optimeringen. Och det gör ju att en sån här liten bil, den rör ju på sig. Ja, vet du vad det är för vikt på den? Nej. Ja, okej. Det har inte i huvudet. Ja. Men den är ju väldigt kompakt och liten, så att det är ju... Man känner av hästarna. Man känner av dem, exakt. Ja. Och i optimeringen då, om man är nyfiken på det, så är det, man får de här ytterligare hästarna genom att de har ökat laddtrycket, och så har de även mappat om tändning och bränsleinsprutningen då. Då får man ut den här lilla extra kryddan på bilen. Men varför tog Volvo fram just den här bilen? Målgruppen för den är ju entusiaster. Och det är ju lite kul att de kanske såg att det fanns
grupp i USA som kunde vara intresserade av just den här. De vill ju ha lite sportigare bilar där. Och ja, sådana här lyxvarianter då. Som det egentligen blir då med den här utrustningen och just att de är numrerade och sådär. Mm. Men på tal om utrustning, vad är det för... Är det några extra spes på den här då? Ja. Mer än just motor då? Ja, men precis. Även interiört så finns det en hel del som är speciellt för den. Och dels är det ju sätena. Att man kunde få antingen helt svart och off black eller med den här tvåfärgade läderkombinationen med ett svart och vitt då, som det är på i den här. Och den har ju då, alla har ju då taklucka, elstolar, båda stolarna fram med el. Vi har kompass i backspegeln och det är ju såklart då blå mätartavlor, R-pedaler och som är designpedaler och så även är det designratt då. Det känns även som att själva växelspaken är design. Jag tror inte det här aluminiuminlägget är på standard, men jag kan ha fel där. Det här lite panelen och så där är också just för R-design då. Ska vara lite snyggare. Men det var ju på insidan. Utsidan, är det något som skiljer sig där? Ja, som sagt, alla bilarna fick den här blåa färgen då, rubbelblå. Och de är ju även då R-design-kittade. Så att det är ju lite exteriöra andra stötfångare och sådär. Och så är den även nerlackad då hela vägen. Det finns ju även C30 som var delade i lacken så att de hade nedersta delen i en annan kulör eller i svart då. Sen är det ju då färgerna, de här 17-tums färgerna som är mattsvarta var också specifikt för just den här bilen. Levererades bara med de här Polestar-bilarna. Och i övrigt så har du ju de här små Polestar-emblemen då bak till. Men om vi säger den här jämfört med en vanlig R-design då, är det samma kit på de runt som den här? Ja, precis. Så det är ett standard R-design utförande och fast i den här färgen. Ja. Ja, nu har du kört den här en liten stund. Hur känns den att köra? Jag tycker att det är en liten bil. Så den är väldigt kul att köra bara för det. Och sen det här extra påskjutset av de extra hästarna och att den är så här pass liten gör ju att den blir rolig liksom. Men sen är det ju, i och med att det är ett chassi så är den ju 30% hårdare i fjädringen. Och den är även stötdämpare som bygger tryck då, cirka 20% snabbare i låga hastigheter. Eller, ja, men styrningen är förbättrad i den här med lite hårdare bussningar och även då styrningen är rappare eller vad man ska säga. Det är snabbare styrning helt enkelt i just de här. För jag tycker det känns inte så stötigt när man åker i alla fall. Nej. Jag tycker de har lyckats bra där med en balans mellan snygg och låg och inte så stötig. Nej, men precis. Ja, men nu har vi ju snackat massa statistik. Ja. Så ska vi prova då 0-100 och titta hur det känns? Ja, men det är väl klart vi måste. Ska vi ta en... Vi svänger in här på våran hemliga flygbas i den djupa skogen. Ja. Så tar vi en test. Ska vi prova klocka? Ja, men vi provar testa. Ska vi prova? Ja. Vi kör en liten fattigmansklockning. Ja, men då får du räkna ner och så trycker jag igång så får du hojta sen när det blir 100. Ja. Ja. 1, 2, 3. Ja, det skrek om däcken i alla fall. 100. Ah, just det. Det är miles per hour, ja. Jag tänkte, vad fan, är vi bara på 60? Ja, jag fick till 8,5 sekund, men jag tryckte segt då. Vad redigeraren får lägga in tiden där sen. Ja. Vi provar en gång till då. Och då är det ju miles per hour som är stort och det lilla som står i texten är ju... Ja, precis. Ja, men vi gör ett försök till så nu är jag med. Ja. 1, 2, 3. $100. Ja, men nu fick vi ner det till 7 sekunder. Ja. Det är bättre en hel sekund. 1,5. Vad kul att det skriker lite från däcken också. Ja.
Ja, det är bra drag. Den är som sagt... det bästa hade ju varit... Tyvärr har ju inte våran hemliga flygbas en körbana. Men det hade varit kul att tagit lite kurvor med han och härjat lite. Det kanske blir nästa steg. Om den här videon får 10 000 likes. Då tar vi han till en bana och pressar han lite där. Då kanske vi måste ta med någon annan bil från samlingen också. Ja. Om vi ändå är på banan. Tar vi med en hel lastbil. Ja men sådär, då har vi varit på en tur med C30. Ja, som sagt, riktigt rolig bil att köra. Och ja, den ser ju också väldigt cool ut. Ja, enligt mig är C30 en riktigt cool bil. Ja. Men frågan är, vad tycker ni? Lämna en kommentar så får vi veta vad ni tycker om den här. Eller C30 generellt. Ja, och funderar på vad ni ska säga näst så... Jag körde ju faktiskt en C30 Electric nere på Volvo museet när vi var där. Så att kika gärna in den videon och ja, gilla, prenumerera. Tack för att titta. Ha en bra dag.